Just nu sker en explosionsartad ökning av droger i Piteå som drabbar hela samhället och framförallt våra unga. Connections bildades 2012. Vi säger nej till droger och utanförskap i Piteå. Nej till droger. Inte i min stad. Det räcker. Nej till utanförskap. Nu gör vi skillnad. Inte i min stad. Nej till droger. Nej till utanförskap. Inte i Piteå. Våga vägra. Nej till droger. Inte i min stad. Det räcker. Nej. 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 På EDL torsdagen den 28 juli håller vi en välgörenhetsaktion till förmån för Connections i Piteå. Kom till stora scenen klockan 13 och gör skillnad tillsammans med oss.